Hej Eurotruckers! Ska kolla kartan för MOA Pro. Det har inte blivit så mycket ändringar, men enstaka filer har väl ändrats. Indonesia ihop med South East Asia. Version 0.1 är den som funkar. PJ Indomap version 2.71 följt av Java Road Revolution version 0.6A, inte B, A. South Region version 12.0, South Region version 11, MA Pro Fix, South Region English City Names, Sibir Map Cap Fix, Sibir Map Train Connection Removed, Volga Map, Volga Map English City Names, The Great Step och The Great Step English City Names, Road to Aral, Road to Asia version 1.6, MOA Pro EU 146, Santiago, Suite de France, Burgos, Italian Romp, John Maiden version 2.2.2, Rush Map, Okero Map, Okero Caps and Sign Fix, Belarus Time Zone Fix, Africa Extended, Eurafrica 2.4, Eurafrica 2.x L Enclave Connection, Bulgaria in Focus, Row Extended, MA Pro Extended Fix version 146-2, AZGI Add-on, AZGI South Region Road Connection, AZGI Add-on Global City Names, Rowex All South Region 11, Rowex All Rush Map 246 Road Connection, Rowex Standard Global City Names, Universal Track Leader Fix, Projekt Kankasus, Projekt Kankasus Map Combo Fix, Sibir Map Time Zone Fix, Paris Rebuild version 3.2, Paris Ferry Mode, Scandinavian Ferry Lines, No Tallinn Kiro Map, Ferris mina, ETS 2 All World Map, All World Map 2.5.5, Original Loading Screen Mode, Full Screen Map för ETS 2 version 2022.11.12. Här har vi kartan då, ska vi se hur det här ser ut. Ser väl bra ut. Det här är långt i alla fall.
geografika. PDA Indio Map. Africa Extended. John Maiden. Rush Map. Kiro Map. Rush Map. Sabir Map. Volga Map. The Great Step Oral. South Region. Caucasus, AZGE, ROEX standard för Ukraina, ROEX standard för Rumänien, ROEX standard för Turkiet. Road to Asia. Road to Asia. Java Road Revolution. South Asia och Indonesien. Paris. Tror inte är mycket mer visa. Inte för den här kartan. Ja, tror vi får tacka för oss redan nu här. Inget mer att visa. Jag får tacka för mig. Och på återseende, Eurotrucker, tack och hej från mig.